Yo, Patrick, you're terrible, bro. Thanks. Trinity building. The fuck, what is shit up? Nice. Shut your fucking mouth, you moron. Oh. I mean, bitches. Also, fuck you and fuck Hitler. And fuck your bitches up. Shut your bitches up. Jävla pung! Varför skjuter de mig i ryggen? Wie schlecht ist er eigentlich? Oh my god, man.
Men man siktar ju inte så jävla segt efter man glider. Mm. Ah. Då kör man en gång. Salam aleikum. Salam aleikum. Nej, jag bara, men vad fan. Come on, man. Salam aleikum. Salam aleikum. Salam aleikum. Jag har pratat två gånger. Båda gångerna. Salam aleikum.